och jag är medlem i Ship to Gaza. Idag samlar vi in pengar för Ship to Gaza. Bidra gärna, vi har massa folk som går runt och samlar. I julas bombades Gaza. Över 1400 människor dödades i eldslågorna medan världen såg på från sina tv-soffor. Nu är Gaza förstört. Allt saknas. Medicin, byggmaterial, leksaker, tvål och vatten, el och framförallt trygghet. Nu lastar vi ett skepp med förnödenheter. Vi seglar från Nordnorge runt Europa till Gaza. Vi kommer att uppmärksamma situationen i det härjade området genom kulturella happenings i de olika hamnstäderna på vägen. Från mig till dig, från oss till dem. Gaza måste överleva. Ship to Gaza är ett partipolitiskt och religiöst oberoende ideell förening som består av personer och organisationer som vill verka för en ökad respekt för de mänskliga rättigheterna och den allmänna folkrätten. Så vad ska vi göra i Malmö? Vi ska ta vara på den ymnigt blommande kulturlivet. Samla in pengar. Värva fler medlemmar. Ha folkfest för Gaza. Springa för Gaza. Dansa för Gaza. Bada för Gaza. Demonstrera för Gaza. Älska för Gaza. Och vi ska segla Ship to Gaza. När Israel i julas anföll civilbefolkningen i Gaza så menar man att det var ett militärt mål. Man bekämpade palestinska kombatanter med att bomba skolor och sjukhus med sårade åldringar och barn. Priset i människoliv räknat blev katastrofalt. Med Ship to Gaza så trotsar vi den illegala blockaden som fortfarande äger rum. Den sista etappen mellan Cypern och Gaza så kommer flertalet inflytelserika människor att borda skeppet. Journalister, politiker och världsberömda kulturpersonligheter. Från mig till dig. Från oss till dem. Gaza måste överleva. Ship to Gaza förutsätter att varje stad respekterar folkrättsprincipen om fri sjöfart på internationella vatten. Samt att varje stat garanterar fartyget fri passage och sjöfartsskydd i de hamnar som uppsöks under färden. Så vad kan vi göra i vår region? En ständigt växande solidaritetsrörelse från gräsrötterna. Vi ska ha workshops, hålla seminarier, visa film om Gaza, rappa om Gaza, rocka om Gaza, sjunga om Gaza, skriva om Gaza, rapportera om Gaza, utbilda om Gaza. Framförallt, segla Ship to Gaza. Vi börjar redan ikväll med att ha fest för Gaza på Podroni. Den börjar 8:00 och vi välkomnar dig och dina vänner för att stödja Ship to Gaza. Och den 14 maj så har vi ett informationsmöte på Kvarnby folkhögskola 6:00. Bli medlem idag så ses vi där. Och jag skulle vilja tacka Vänsterpartiet för att ha gett oss tillfälle att presentera vår organisation idag. Och jag vill tacka alla er för att ni tagit er tiden att lyssna på mig. Från mig till dig. Från oss till dem. Gaza måste överleva. Tack.